Uppgift nummer 13. Förenkla uttrycket a upphöjt till 2 minus 2 vi dividerar med 4 när a är den där och b är den. Så här, vi börjar. A. Så har vi 2x är där med 1 i parentes i kvadrat. Minus 2 multiplicerar med 2x minus 1,5 i parentes. Dividerar med 4. Vad heter den då? Kvadreringsregel, alltså a plus b i kvadrat är lika med a upphöjt till 2, är där 2ab, är där b upphöjt till 2. Det är den som vi kommer att använda. Så det här är vårt a, det här är vårt b. Så har vi a först, 2x i kvadrat, är där 2a, alltså 2x, är där jag multiplicerar med b, 1, är där med 1 upphöjt till 2. Och sen om vi multiplicerar negativ 2 så får vi negativ 4x addera med 1,53. Dividerat med 2. Så får vi 4x upphöjt till 2. Addera med 4x minus 4x. Och sen addera med 4. Varför dividerar med 2 där? Aj, förlåt. Dividerar med 4. Dividerar med 4. Den här är 0. Så får vi 4x upp till 2. Dividerar med 4. Dividerar med 4. Ni kan göra det här nu egentligen. Dividerar med 4. Dividerar med 4. Dividerar med 4. Så den här är 1. Den här är 1. Så har vi x upp till 2. Dividerar med 1. Det är svaret ju. Men ni kan göra på det här sättet också. Gemensam faktor 4. X upphöjt till 2. Addera med 1 där också. En variant dividerar med 4. Så den här blir 1. Så har vi bara x upphöjt till 2. Addera med 1. Så vilken väg vill ni ta? Det spelar ingen roll.